Jaha, hej Martin! Hej, tack för idag, det var kul och så. Jo. Fan, ska jag hem och så ska jag fan bajs och kissa och titta på våra bästa år. Jävla skitliv hela tiden. Gugging. Ja du. Life on the road ain't that sweet. Ska man sno smålet? Sno smålet? Sno smålet? Här, kolla. Life is one big diner. Nu vill jag ju åka hem. Ja. Men ska ni inte ta det här butten bara? Utanför. Nu, vi tar det här utanför. Hallå? Hej! Vi ska bara ta ett kort här först. Ryck ihop det här. Vad fan? De kollar vitt-tv. Vad fan? Ja, jag tar ett till. Jag vill ha autograf och ta kort med. Ingen aning, men jag har ingenting med barnet. Jag tycker det. Jag spelar med basisten. Va? Jag tycker street är bäst. Jag tycker du fjäskar lite nu faktiskt. Erik, jag också. Nej! Vi rockade på fett. Och du är snygg. Han är inte så trivande. Ska jag på den här? Okej. Jag tycker ni ska tacka hem till de bränna. Ska vi signera? Här, skriva någonstans där det finns plats. Nej. Du har inget här. Där kanske. Vill ni ta kort med mig nu? Ja, jag vet. Inte ännu.